Så. Hej allihopa, vi sitter på ett café, jag och min familj. Vi har ätit väldigt gott peruansk mat. Jag har cyklat hela dagen och varit hos mina kusiner. Ja, det är allt. Ja, det har faktiskt varit en jättekul dag. Jag vet att jag får cykla ännu mer. Jag älskar att cykla. Men ja, imorgon hoppas jag på mycket sol så att jag kan gå ner till stranden eller tjäna pengar på att städa pappas bil. Ja, nu kommer ni få lite hälsningar av min syster. Kommer du få det? Tja, jag är Evelyn Fyra. Min blogg är www.stendalstephanie.devote.se. Jag kan tänka att Evelyn kan skriva ut där nere någonstans, eller Evelyn? Ja. Och ja, det var allt för mig. Det är kul då.